Heja på Arne! Första löparen på 9 km är Jonas Wilson. Bra sprunget. Thank you.
Kasper, lite för dig på tävlingen. Det
Nummer 124. Ulf Hallén. Bra sprungen. Tack.
142, heter Annika Sjölund. Norrike! Rickard Pettersson. Ända in nu! Gör sin 32 Tata Borgsrunda. Ta jobb, Rickard. Norrike! Då var det 172 till Gåberg. Nummer 149, Jesper Eriksson. Har kämpat. Thank you.
119. Sven-Olof Dahlgren. Brottsången. Stora applåd. Tack så mycket. Och välkomna tillbaka nästa år. Här skulle Per Arvidsson ha varit med på andra plats. Ja, då har vi haft dragning i lotterierna här också. Då börjar vi med rosa lott, serie T. Första pris nummer 52. Andra pris nummer 31. Pia Ekstam. Och tredje pris nummer 34. Pia Sia. Gula lotteri. Serie L. Första pris nummer 19. Ja, då var det slut för den här gången. Tack för idag.